Jo, men jag sa ju för de går på Waldorfskola mina barn. De heter Månstjärna och Avgrundsljus. De är så fina. Det är så mycket ull på Waldorf. Alltså, det är så mycket ull, du vet, de tovar jämt och liksom, så fort de ser något lite burrigt så när jag duschar en gång. Min äldsta, hon bara, mamma, kan man kada det där? Men det är fint alltså. I love it. Men det är lite alltså så här, nu när jag uppträder i Stockholm, då gör jag mig i ordning mig hemma. För att när jag ska uppträda så vill jag alltid sminka mig ganska mycket. För ja, jag är ganska utan smink. Så, men med barn, ni vet, ni som har barn, de ska ju alltid så här, prata om viktiga saker när man har lite bråttom, eller hur? Alltid komma med såna jävla idiotfrågor liksom. Hur gör man skor? Man bara, va? Bara, hur många ringar är det runt Saturnus? Man bara, men håll inte fan ett dag liksom. Sluta! Och, alltså, jag älskar ju mina barn, men det här händer alltså varje gång jag ska uppträda. Jag sminkar mig, jag är lite nervös såklart. Jag är lite stressad. Jag står, då kommer alltid min första unge in och bara, vad är du? Så jag bara, jag sminkar mig. Så hon bara, varför då? Ja, jag vill bli snyggare. Hon bara, aah. Du är ful. Man bara, men nej, tyst. Tittar på min mage och bara, har du barn i magen? Bara, nej, har jag inte. Så, varför inte då? Nej, för att jag vill inte ha fler barn. Varför inte då? Ja, gissa. Alltså, och sen det fortsätter. Och sen ska de så här, det ska jag låna mitt smink och så här, tappa ner i toaletten. Och jag blir förbannad. Jag går för långt, jag vet. Jag går för långt. Jag bara, fan, den där ögonskuggan kostar 500 spänn liksom. Och skriker och hon börjar gråta. Vad är det ögonskuggan? Vad är det med mig? Så, hon är väldigt smart. Jag bara, nej, absolut inte. Så här, nej, du betyder mest av allt för mig i hela världen såklart. Då kommer ju såklart en andra ungen in och bara, älskar du henne med henne? Nej, jag älskar dig båda lika mycket såklart. Och, bara, och pappa? Ja, pappa också. Och farmor och farfar? Nej, jo.